känner henne som Kristina från Duvemåla och som Gabriella i Så som i himmelen. Nu kommer hon i ny skepnad som den blinda poetissan i Stockholms stadsteaters storsatsning Aniara. Hela hösten kommer musikalstjärnan Helen Sjöholm att färdas mot en säker undergång. Förra gången du stod på en teaterscen så var det ju som blomsterflickan Eliza i My Fair Lady. Och nu så är du en blind poetissa och på väg bort från jordens undergång. Från det ena till det andra. Rätt stora kontraster, ja, tänker jag. Det är det, och det är ganska underbart faktiskt i mitt jobb att få ha det så. Det här skeppet, Goldonden, som det kallas då på Martinsons språk, Aniara, som ska lämna jorden, som är så pass förstörd att man sedan länge har kolonialiserat andra planeter, Mars framför allt, och gjort det beboeligt. Ungefär 8000 människor har klivit ombord. Det är en rutinstart, och sen ganska tidigt i berättelsen så gör man en nödgir för rymdgrus, som man kallar det för, och sen är man för evigt förtappad ut i rymden. Och ganska snart så börjar de här människorna förstå att det här är oåterkalleligt och att man kommer inte kunna komma in i kurs igen. Man ligger i död rymd, som de uttrycker sig. Så det är ganska dramatiskt. Mm. Och sen dör ju alla ombord och skeppet bara fortsätter i oändligheten. Ja. Så slutar det ju. Men det händer ju en hel del på vägen. Det är 24 år som de är ute. Som den här berättelsen handlar om. Innan man lämnar dem och innan de i princip dör allesammans. När Harry Martinsson skrev den här texten, då var det ju mot bakgrund av kärnvapenhot. Ja. Och så. Men nu känns det ju extra aktuell igen, kan man säga. Men vi står ju för gigantiska miljöhot. Ju. Ja. Hur tänker du kring det? Alltså, är det något som du funderar på? Jättemycket. Alltså, det har jag funderat på. Det funderar man ju rätt ofta på. Jag tycker det är väldigt otäckt. Mm. Och jag tänker mycket på det. Jag tänker mer på det nu när jag har barn. Men det är ganska befriande också att jobba med en text som är så poetisk och vacker, men som ändå bygger på precis det här. Den skräcken och det tunga hot som finns och vad det skulle kunna resultera i. Och... Men är det hopp, finns det hopp? Är det inte hopp vi vill ha nu? Jo, det är det väl. För det finns ju något ljust också i den här berättelsen, på det sätt som människor beskrivs. Och till och med i slutet så finns det en nirvanas suck gick igenom alla. Ungefär så skriver han. Och det finns en lättnad också i många avsnitt. Det finns en befrielse i det sätt som människor försöker. Hur hanterar du det själv i din vardag? Tänker du... Jag tänkte också, precis som du sa, när du har blivit mamma och sådär. Funderar du på ett annat sätt på framtiden nu, sen du själv har liksom blivit förälder och så? Det är både och. Det är så mycket mer... på ett sätt funderar jag mindre ångestladdat. För att man är så mycket i nuet med ett barn, vilket är otroligt befriande och skönt. Sen kan det vara mer att man tänker på kommande generationer och hur våra barn och barnbarn ska... man hoppas att de får ett glas öl liksom. Nej, men det finns, alltså, hur ska det bli? Det är otroligt otäckt, och ändå hela tiden i de nya liv som kommer finns det en enorm kraft och en enorm nyfikenhet och uppfinnerrikedom. Alltså, det går ju med den teknik vi har nått idag, vad kan inte hända? Jag menar, det finns ett hopp i människan. Du känner också ett hopp? Ja, fast jag kan nog vara lite pessimistisk tyvärr också. Va? Så att det där hoppet, det lever, men ja, det är inte som att det inte finns problematik. Det är inte som att man tror att det kommer gå lätt. Det kommer att behövas många krascher för att vi ska ändra vårt sätt att leva. Men det är inte bara du som skådis då, eller regissören, utan det är ju även så att det finns en maskör till exempel. Och maskören har också funderat mycket på hur det ser ut i framtiden. Ställa undan från katten. Ja, kan du göra ordning? Ja. Det är fint här nu. Ja. Jag tycker det funkar jättebra med din blindhet. Gör det? Ja. Och jag har känt...
För vi har inte pratat någonting om nej, det. Nej, för att jag pratade ju från början om att man skulle göra en lins med liksom någon så här starroperation eller liksom. Hur mycket utrymme har du i en sån här föreställning? Det är ganska olika beroende på vilken regissör man jobbar med. Här hade vi ju ingenting riktigt klart, utan vi visste att vi skulle göra Aniara, men vi visste inte riktigt hur. Och så skulle vi göra den här bilden på Helen. Ja, men vi gör en vit peruk så att det blir något. Mm. Och så hittade jag en peruk i lagret och så fixade jag med den. Och sen så gjorde vi den här väldigt vita sminkningen. Och det gjorde vi därför att vi hade en idé om att den här kärnkraftsolyckan som gör att alla evakueras ifrån jorden. Att den har gjort att alla hår har ramlat av. Och sen när håret växer ut igen så blir det vitt innan det har stabiliserats. Jag har faktiskt tänkt lite grann på, med Aniara, att det här med att leva sitt liv på en speciell plats. Alltså man lever sitt liv lika fullödigt i alla fall. Fastän man inte kommer tillbaka. Jag tycker det finns en skönhet i det här. Jag är ju attraherad av det här vita. Jag tycker det är vackert. Många ord och namn sätter ju också en enorm stämning. Ja. Utan att du behöver gå tillbaka och förstå allt. Och det är onomatopoetiskt som det heter. Onomatopoetiskt, ja. Just. Det är så härligt ord att säga, fast varje gång man gör det så sällan. Folk lever sina liv fullt ut, fast de lever på en rymdfärja. Hur kan jag se det i deras figurer? Vi har utgått ifrån allas egna frisyrer och hår och allting, så att man liksom har, det enda är att man har lagt det här ljusa filtret, man har sparat ut, de är inte helt vita perukerna utan alla har lite granna av sin egen färg. Vad fint. Vi ses. Tack. Hej. Den långa väg jag här har färdats har samma nattens färg som vägen jag gick i rind. Mörk som förut. Som alltid. Nu har vi pratat jättemycket om framtiden. Men om vi backar tillbaka lite. Så i början, eller mitten av 90-talet. Så hade du bestämt dig för att du skulle lämna teatern. Mm. Varför det? Nej, men jag är en sån här lat person. Som inte allting känns ganska organiskt. Och hyfsat i medvind. Då lägger jag ner. Så att jag sökte scenskolan. Efter att ha varit i Malmö några år med en föreställning som heter Elvira Madigan och sen började jag söka scenskolan, sökte tre gånger och kom inte in. Nej, men då tänkte jag, då är det ett tecken på det här ska inte jag pyssla med. Nej. Också eftersom jag kommer från en uppväxt och från trakter där det är väldigt viktigt att man liksom gör något handfast och man vet vad man pysslar med och allt det där. Ja, som jag också förstår. Alltså det finns något bra i det också. Så nu tänkte jag, här ska ha en utbildning. Så jag sökte kulturvetarlinjen och gick i Stockholm och läste etnologi ett kort tag. Men sen kom det någonting emellan. Ja. Tänker du när du ser de här bilderna nu så här? Att det är faktiskt länge sedan, känner jag, på ett sätt. Och ändå har den rollen och den musiken varit aktuell så himla länge. Eftersom jag har sjungit en konserthant och vi gjorde några konserter både i London och i New York. Där jag fick liksom jobba igenom allt det här igen, fast på engelska. Det var jättespännande. Men alltså de åren som jag spenderade tillsammans med Kristina, om jag säger så. Så det var ju hela min utbildning blev det. Mm. Alltså de människorna jag mötte
bodde där och jobbade med lärde mig så mycket. Och inte minst att jobba med samma roll så länge var ju fantastiskt. Det får jag... Nej, men det kommer jag aldrig få uppleva igen. Det... Så är det. Mm. Nej, för precis som Harry Martinsson då, så är du ju självlärd. Du gick ju inte, gick aldrig sen skolan. Nej, och inte musikutbildning heller. Men nej, så är det. Men vad har det betytt för dig? Alltså, vad har det inneburit för dig att du har... Det har inneburit att jag väldigt tidigt började jobba. Alltså jag har sjungit jättemycket. Även innan Kristina. Jag var på inget sätt grön. Så jag har ju lärt mig väldigt mycket av de människor jag har jobbat med. Men jag kan ändå fortfarande ibland känna någon slags just att man inte har de här riktiga verktygen. Och inte har knutit kanske de kontakterna som många gör. Som går de skolorna. Men... Du har klarat det rätt på ändå. Ja, men visst det har jag. Och det har ju utvecklat annat. Jag har bra gehör. Jag har ganska bra på att fånga upp stämningar och snabbt. Så det blir man ju, tror jag. Det är mitt sätt att jobba i alla fall. Men jag kan också känna ibland, visst det vore kul att kunna läsa noter. Jag får en sång, jag får någonting på ett notblad och jag kan liksom inte. Som så många andra kan. Och det kan ju kännas pinsamt ibland faktiskt. Hur gör du då när du... Men alltså jag är ganska bra på att förklara. Alltså, men jag kan ju inte, det är bara så. Jag måste ju sitta vid ett piano, jag måste få en stund. Men sen sitter det ju å andra sidan rätt snabbt utan det där bladet. Man kan också bli beroende av att läsa noter. Att hela tiden ha någonting att referera till. Och jag har bara mig själv att referera till när jag lär mig. Och på men, så vis är det väl bra. Jag vet att det dröjde flera år i alla fall innan du började kalla dig själv för... sångare eller sångerska, ja, till exempel. Men det har också att göra med att säga att man är artist kände sig himla koko. Jag vet inte varför. Det är bara, jag vet inte. Det har tagit otroligt lång tid. Det tog långt efter Kristina var färdig. Efter 5 år med henne och sådär så började jag fråga, ska jag fortsätta? Ska det bli nu? Så det tog en stund. Men nu, sen ganska många år så känner jag mig trygg i vad jag gör och vad jag kan vet jag inte om man någonsin känner sig trygg med. Men liksom att jag är artist och att jag jobbar med det jag gör. Att jag börjar känna mig trygg i det. Det är skönt. Men du är ju så enormt folkkär. Det finns väl ingen som inte vill liksom, som inte älskar Helena Sjöholm på något sätt. Kan du känna liksom känna dig ihjälkramad? Sådär, att nej, alla... verkligen. Nej, jag skulle inte säga att jag uppfattar det så. Nej. Nej, men jag... Jag känner att jag har haft en ganska, jag har jobbat otroligt hårt, men jag har haft en ganska utåt sett smidig väg. Alltså jag har träffat mycket fantastiska människor att göra saker där jag har liksom kunnat göra ett bra jobb. Men jag känner mig inte ihjälkramad, jag känner mig inte ens folklig ska jag säga, och jag är ju inte särskilt igenkänd. Så att den där sidan känner nog inte jag riktigt igen mig. Så när du går ut på stan så är du... Folk står och tittar som är det någon dagisfröken, vad fan känner jag? Alltså, det är mer så att man ser att folk står, det är någon, men vem är det? Men det är kanske också för att jag inte är, jag är ganska, ja, men jag är kort, jag är inte så jag sticker inte ut på det sättet. Så att jag upplever inte det, varken som något problem eller som att det är så starkt igenkänt. Eller framförallt inte ihjälkramat, förutom en gång i Malmö när jag var ute. Jag och min syrra var ute och gick och så var jag på och tjafsade om någonting. Och, ja, så jag sa någonting och det var så jävla bra. Då kommer jag fram en tant och kniper mig i de här ganska knipvärlden. Det är många som gör så, lite irriterande. Men så, nej, du får inte svära för det är vår Helen. Så det är faktiskt det, och det har jag upplevt, men inte annars så ofta. Det var jättekul att du ville komma hit. Mm. Men vi ska ju höra ett litet smakprov ur Aniora först, en sång som du framförde. Vad är det för någonting? Ja, det är första gången egentligen som poetissan kliver fram i den här berättelsen och berättar om hennes upplevelsen från landet Rind där hon kommer ifrån. Och från det året när naturen dog, kan man säga. Och därför skyddad, jag har aldrig sett, men alltid bara känt på landet Rind. Då släppte mannen mig och sprang för livet. Jag vet ej vart. Överröstas av fruktansvärda och skor.
den jag tog.